Då ska vi avancera lite nu i vår skulderbladsstyrka genom att göra våra skulderblads push-ups och rotationer på tå. Skulle det vara så att du känner att du inte kan hålla din bålkontroll, så är det bättre att du kommer ner på knä och gör resterande reps. Så det vi vill göra är att först komma in i en bra planka. Det gör vi genom att sätta i händerna. Känna att vi verkligen hittar det här bålsuget innan vi sträcker ut våra ben. Så att vi suger upp naveln och spänner rumpan som en planka. Här nu sjunker vi ner, pressar upp igenom. Sjunker ner, pressar upp igenom. Därefter cirklar bak, fullt av, cirklar fram. Så det här kommer bli en mycket tyngre variant av skulderbladsrörelserna än om vi kommer ner på knä. Och behöver vi det så är det helt okej. Så länge vi känner att vi inte tappar bålen utan att vi fortfarande noggrant jobbar i varje repetition, oavsett om vi roterar eller jobbar upp och ner. Så kanske är det så att du står här, kör 5 repetitioner innan du känner att du tappar, då sätter du ner och så gör du resterande upp till 10. Sen när du ska cirkla, kom upp igen, hitta aktiveringen, cirkla, känn att bålen utmanas, orkar du inte fler, kommer du ner och gör resten och samma gäller åt andra hållet.